Ja, då har vi egentligen gång och fiskar här. Vi har rekat här innan vid den här vanon som vi är vid. Och det är minst sagt svårt tillgängligt att komma hit. Så man förstår det då på internet att det ska vara väldigt svåråtkomligt och att det inte är många fiskare som känner till det här. Så att man ser bakom mig här vilken, vad tätt det är med skog. Men nu har vi lyckats hitta en liten glugg här i alla fall. Så att vi är igång och fiskar just nu. Och det var precis så här, när vi kom hit för en dryg halvtimme sedan så var det så att det regnade lite grann. Och vi körde igång på en gång och fick fisk omedelbart. Då. Men de flesta är väldigt små. Så nu för att locka till oss sidan så har vi börjat mäskat upp ordentligt här. Hoppas att mäsket kan locka till sig lite större fisk och mota bort de mindre. Då. Så det ska bli spännande att se hur det går här. Det har varit otroligt mycket knott här när det var lite mer mulet. Men nu har det börjat bli sol. Så nu är det bara varmt istället. Då. Så. Jag tror det är mörkt där. Det är för snällt. Ja. Nej, nu är det. Nu är det större fisk. Där. Får du vara med mig? Ja. Jo, där. Där id. Ja, större och större. Det är ingen stor, är det inte? Ja, det måste du göra. Är det din första id? Nej, jag fick ju här förut när vi fiskade. Bra, vad roligt. Ja, den är inte jättestor där, den är ganska liten, men jag måste ändå hova den. Men ja. I alla fall är ni. Ja, jätteliten var den inte i alla fall ändå. Fin den var. Ja, den var fina. Ja, tjock den, ja, var. Kul. Vad fet den var. Ganska kort och tjock. Oj, nu släppte. Ja, det släppte. Nu behövde jag inte tången. Hände någonting, ja. Äntligen i alla fall. Nu testar vi. Var det värt allt mäskande? Ja, bara att det kom till fel, att den kom till fel plats. Du strök liksom så här nära. Nu ska vi se. Nu har du den på. Har du den? Ja. Ja, snyggt. Ja. Nu jävlar händer det grejer. Ja, bra. Kämpa bra den där. Den var så fin. Jag går under dig. Jag vill inte skrämma den för mycket. Bättre om jag tar den från avstånd. Man borde inte kämpa så här bra, men den är inte klar. Nej. Man måste låta den ut. Den är riktigt fin. Du kan dra lite. Du kan dra lite. Ja, det är en bra. Ja, det blev det brax istället, ja. Då. Ja, det var ju fin ju. Ja. Nice alltså, den var fläskig. Ja. Det där är ju typ en, vad kan den där vara? 1,5, 2 kanske. Ja, absolut.
Ja, det där var fan vad den kämpade alltså. Jag tyckte jag bara, fan, här är en brax, den såg så bred ut. Ja, faktiskt. Vad kul, en nid och en brax än så länge. Varför vill du inte hålla den? Den är inte roligt att hålla i brax. Nej, jag tycker det är jättekul. Det får en sån stora snorhöger. Ja. Vad fan förvånande, var den kämpa hårt alltså. Det, alltså. Är det, det är lite strömt också sådär. Som, ja, det är klart. Nu, den drog ju liksom ut i strömmen också. Lite. Ja. Dag två, vi har precis kommit igång och fiska här. Klockan är 9 på morgonen. Jag har hunnit köra 10 minuter, en kvart än så länge. Fick en liten abborre precis på en gång, utkastet. Alex hittade en ny plats igår som vi har kommit till. Och det är lite större, lite bredare att sitta här. Vi får lite mer plats. Lite mindre skuggigt också, som är lite tur så blir det lite mindre mygg också. Så här ser det ut. Har vi en ganska fin liten fors här som mynnar nu ute i ån då, och sen är det lite starkare strömparti här än vad det var igår, vilket kan lova gott. Hoppas lite på att det skulle kunna stå någon harr, eventuell öring här också, förutom Ida som vi först är ute efter. Ja, dagens första i då. Sätt lite press på den. Du får dra den mot mig här. Ja, vad fin. Ja, det är som den där jag tog igår. Ja, det är kul. De är ganska mörka så här fina. Ja.
Ja, 5 idar hittills. Riktigt roligt. 4 av dem riktigt fina dessutom. En lite mindre som inte var så mycket att ha kanske. Men jäkligt kul och Alex hittar verkligen platsen där de står. Det är precis väldigt nära andra sidan där som de har strykit uppenbarligen längs kanten där. För själv har jag legat liksom testa lite mer i mitten, lite längre upp. Men då har det inte hänt någonting där i stort sett. Bara fått en mängd med små borre och någon enstaka mört och sådär. Så att sen har jag flyttat mig närmare honom och genast så började det hugga lite bättre då. Men tyvärr har jag inte fått någon själv än. Men bra fiske är det ju helt klart alltså här. Det är jätteroligt. Vi vandrar hemma där vi bor på under 3 nätter nu. Riktigt fräsch ställe faktiskt. Egentligen var vi sugna på att hyra en stuga, men vi fick inte tag på någon i närheten överhuvudtaget. Men där vandrar hemma hade faktiskt väldigt fräsch standard måste jag säga ändå. Och billigt var det också. Så det var perfekt. Vi är ju här för att fiska hela tiden. I omgivningarna så finns det inga sevärdheter direkt överhuvudtaget. Jag läste att det fanns bara 56 personer som bodde i den här lilla orten om man får säga så. Väl inne på vandrarhemmet. Här har jag skåpat brorsan i pingis. Det var inga större problem och knappast oförväntat heller i och för sig. Men jäkligt kul att kunna stanna till här och spela lite. Ganska stor, schysst tv. Skitskönt att sätta sig efter ett långt pass igår och sitta i skinnsoffan och skinnfåtöljen här. Riktigt nice var det. Så skaplig dusch också, helt okej. Sen köket här som vi fick alldeles för oss själva. Det är nästan inga gäster här på vandrarhemmet överhuvudtaget. Så att själva den här delen av vandrarhemmet, det fick vi totalt för oss själva här. Vilket var väldigt skönt. Så har vi vårt lilla rum här. Sen är det något pucko som ligger där. Jag vet inte vem det är. Ja, det var bra varmt här inne, men det var schysst att ställa in en fläkt åt oss här. Gräsanden heter det. Anas platyr hynchos. Kommer du ihåg det, Alex? Grass duck. Ja, precis. Ja, då är vi nere vid en fin liten forssträcka här där det finns både öring och harr. Det är galet mycket knott här just nu, men nu har det precis börjat regna så några av dem har faktiskt försvunnit. Jag vet inte om det syns hur det bara fladdrar runt ansiktet på mig. De är hemska här. Men för jag som är ute och flygfiskare är det enklare. Ute på vattnet så är det knappt någonting alls. Alex måste ha sin mygghatt på sig och fullt med kläder och allting för att inte bli stucken. Men för mig är det inte så himla farligt. Jag ska vara ute precis och körde nyss och fick en liten abborre på en liten fluga här. Alex är längre ner vid hörnen. Nu syns han inte längre. Han har gått ner i lite mer lugnvatten där. Han kör med bombarda och sen metar han. Han har inga flugfiskegrejer med sig. Men jag ska göra ett test nu här igen, får vi se om det
kan hända någonting. Jag ska bara vänta på att regnen lugnar sig. Jag tror det är bara en liten skur, för det är ganska blått och fint bakom mig här i alla fall. Så att snart ger det sig nog. Kom det åska också? Det var ju jippie. Från ingenstans. Men precis över mig nu här lyser solen. Så det var nog en bra bit bort i alla fall. Det är otroligt mycket knott. Nu är jag visserligen ganska nära kanten här. Går jag ut längre i vattnet så är det lite lugnare. Får se. Ganska stridström, så det är bra med att få lite kortare kast. Annars glider huvudlinan helt fel över strömmen. Vi får se om någon till ska kunna ta. Jag drog lite väl korta kast. Nu ska vi se. Jag ska dra ner bort mot den där stenen, får vi se. Där. Jag måste nästan gå lite utåt. Det går inte det här med för knott i hela halsen. Ja, dag 3 igång. Jag hann inte ens dra på kameran här förrän Alex har tagit 2 idar. Det första lite mindre och den andra riktigt fin på nästan 1,5 kilo. Han håller på att mäska upp igen bakom. Och det är verkligen den där kanten som är där borta vid stenarna som verkar vara det som gäller. Än så länge hoppas jag. Jag har mäskat lite här vid mitt spö också och hoppas få någon även på den här sidan. I och med att det strömmar ganska mycket så törs man liksom inte lägga sig precis intill med risken av att man studsar ner och fastnar i hans lina. Så att jag hoppas verkligen för egen del att jag får någon som kommer på lite närmare håll här också. Det är inte kul att sitta och dra upp de här små borrarna på liksom 50 gram max. Så att jag hoppas att det händer något även på den här sidan. Men väldigt kul för Alex, det blir riktigt bra. Ligger där tången. Precis, ja det står. De är ganska mjuk munnen då. Så... Ja, tärnarna är lite ännu segare. De är mycket större än läpparna. Så. Hej då Mare. Ja, sista passet här i banan, onsdag kväll idag, och är på precis samma plats som vi har varit tidigare idag. Det finns inte så himla många platser att välja på här, och det är det här man står absolut bäst, och dessutom har det ju levererat oerhört bra måste man säga, åtminstone för allt. En annan kan gå och kamma sig eller någonting, jag vet inte, det har inte funkat alls för mig, men ja, jag har en chans kvar i alla fall, så vi får se vad som händer ikväll. Kul är allt i alla fall. Ja, ah, stiligt. Ja. Ja, just det. Du körde ju på boilies. Ja. Det är klart mycket lukt då. Sådär på den. Det är ganska tacksamt med det där, för då slipper man ju den där små borren och det där. Samma testkurva, ja. Men det här är typ två fotpottar. Ja, okej. Okay. Den är inget, den är bra.
Vänta, jag såg inte riktigt. Det är en idare. Kul att det funkar med nappalarmet. Där. Vi ställer in den på mest bollar. Nice. Inte de där knallröda fenorna. Ser du? På den där. Så. Fick du bort den? Ja. Jag får hålla den så här. Jag glömmer av och vinklar ner kameran liksom. Håller den så där så syns det mycket bättre. Inte riktigt lika hög som, du har ju fått flera större, ja. Men de är fina ändå. Verkligen. Så. Ja, det blir perfekt bild. Så, tack. Ja, då hiver jag ut den så. Må bra. Ah, det går åt. Där. Eller fastnar du? Snyggt. Ja, nu ser jag.